Hej och välkomna till Lavett TV och ett nytt avsnitt av Lådan. Jag sitter här med en efterlängtad låda ifrån Apart förlag. Det kommer från en Kickstarter som avslutades för nästan 3 år sedan. Ursprungsplanen var att den här skulle ha levererats innan jul 2020. Men på grund av olika anledningar så har den blivit försenad. Men nu har den alltså kommit, den här lådan med den kompletta samlingen Kalle och Hobbe. Den här boken, Kalle och Hobbe söndagar, gick att beställa som en add-on. Och det är ganska länge sedan den levererades nu. Så den kommer inte så långt efter utsatt tid. Men själva boxen dröjde alltså. Att boxen har blivit försenad beror som sagt på flera anledningar. Dels så låstes det upp en massa stretch goals som gjorde att boxen har blivit bättre men samtidigt tagit längre tid att producera. Det var tydligen också så att förlaget hade fått löfte om att tryckfilerna var färdiga att skicka till tryckeri och att det i princip bara var att sätta igång. Men det visade sig att så var det inte, utan de har fått peta med väldigt mycket för att få det här klart för tryck. Det kunde röra sig om felaktiga färgfiler, för låg upplösning, i något fall till och med för hög upplösning och så vidare. Och sen har vi haft en pandemi och andra händelser runt om i världen som har gjort att det har blivit pappersbrist bland annat. Som sagt, mycket som har gjort att den här har blivit försenad. Men nu är den alltså här och nu tar vi och öppnar den. Den här boxen har tidigare getts ut på engelska i 2 olika versioner. Och det här skulle man kunna säga är en blandning av de 2 versionerna. Den har getts ut i mjukpärm i 4 delar och i hårdpärm i 3 delar. Och det här är då 4 delar men hårdpärm. Och om jag har förstått det rätt så ska det här vara mycket bättre kvalitet än någon av de engelska utgåvorna. Eftersom det är bättre papper, bättre färgfiler och så vidare. De har förbättrat i princip allt som går att förbättra. Överst i lådan så ligger en bok som heter Pojken med tigern. Som dels innehåller en tacklista till de som har backat kampanjen på Kickstarter. Och dels en massa fanart från olika artister både i Sverige och i andra länder. Och den ska vara i samma format som söndagar. Så att de 2 ska kunna bli snygga bredvid varann i bokhyllan. Och det stämmer ju. Här under ligger som synes boxen, men vi tar och kollar på den alldeles strax. Jag ska kolla lite i den här boken först. Pojken med tigern är ett specialtryck med ett särskilt tack till alla som var med och crowdfundade Kalle och Hobbe den kompletta samlingen på Kickstarter våren 2020. Pojken med tigern innehåller bearbetade uppdateringar från Kickstarter-kampanjen, bonustexter samt fanart från några av våra favorittecknare och är en hyllning till Bill Watterson och Kalle och Hobbe. Ja, den här följer ju då med Kickstarter-kampanjen. Jag var tidigt ute och kunde köpa boxen för 1500 och då ingick den här boken. I butik så kommer boxen att kosta minst 2 500, så 1000 kronor mer, och då ingår inte den här boken. Mycket text om hur serien har kommit till, hur de har tänkt med olika översättningar för att
Kalle och Hobbe har publicerats i Sverige i flera omgångar, så har det varit med olika översättare, och vissa översättningar har varit helt okej, medan andra har inte varit särskilt nära originaltexten egentligen. Men det har rättats till i den här boxen, och jag skymtade att det är bland annat sådant som nämns i texterna. Här har vi då kommit in på de olika fanartsen. Här har vi till exempel en från Carl Jonsson. Maria Smedstad. En kubistisk variant utav Patrik Norman här. Boken innehåller över 100 sidor. Här är tacklistan. Över 100 sidor, och jag har för mig att det ska vara närmare 50 sidor med fanart. Så det är en del att bläddra igenom. Den här ska jag titta noggrannare på sen. Men nu tar vi och går in på huvudnumret här. Själva boxen. Ska vi se om jag lyckas lyfta upp den här. Oh, den väger massor. Måste ställa mig upp. Oh. Så. På boxens ena sida så är det en bild av Kalle och Hobbe som dansar. En klassisk bild som många har imiterat. Ryggen är täckt av ett klotband med guldtryck. Och på boxens andra sida så är det en bild av Kalle och Hobbe som ligger och vilar sig vid ett träd. Och här ser vi då de 4 böckerna. Så. Här var det lite glipa, så det är väl ett bra ställe att försöka ta sig in i boxen utan att skada någonting. Så där, bort med skyddsplasten, så kommer det blänka lite mindre i kamerorna. Så, boxen är alltså Hobbe orange med ett klotband som går hela vägen runt om, även på undersidan. Och den har som sagt guldtryck på ryggen och Aparts logotyp. Böckerna har fått läsband i hobbegult och svart. Böckerna har uppenbarligen ingen text på utsidan förutom det som är på ryggen. Ett förord av Bill Watterson som är skrivet 2005. Det är alltså inte skrivet just för den här utgåvan utan för de amerikanska versionerna. Lite mer text som jag antar är skriven av Bill Watterson. Vad jag kan se så handlar det lite grann om hur serien blev till. Ganska mycket text. Lite bilder. Och på sidan 22 så kommer vi då in på själva serierna som är i kronologisk ordning, och det börjar då alltså med serien där Kalle gillar en tigerfälla och lyckas fånga tigern Hobbe.
Papperskvaliteten känns väldigt bra. Det är ett ganska så kraftigt papper som är inte blankt men väldigt slätt, så att tryckets färger framgår väldigt bra. Sammanlagt så innehåller böckerna ungefär 3000 strippar, har jag för mig att jag läst någonstans. Och allting är i ordning fixat så att det ska se ut så lika originalet som möjligt. I vissa svenska tidningar där Kalle och Hobbe har publicerats så har översättningen som sagt varit lite underlig emellanåt. Och det har även varit så att pratbubblor har fått ändra form för att texten i översättningen inte har fått plats. Och så vidare. Som sagt, ungefär 3000 strippar och ett antal söndagssidor. Några av söndagssidorna var ju med i boken Söndagar, men inte alla. Men den söndagsboken var också lite rolig, för då fick man se dels Bill Wattersons skiss för serien och sen det färdiga resultatet. Och lite texter om hur de olika söndagssidorna blev till. Det här ser jag väldigt mycket fram emot att läsa. Har jag att göra många kvällar. Kalle och Hobbe gavs ut under ungefär 10 års tid. Och sedan så tyckte Bill Watterson att han hade sagt allt som gick att säga om Kalle och Hobbe. Och la ner sitt serietecknande och lever nu ett undanskymt liv någonstans på den nordamerikanska kontinenten. Bill Watterson är väldigt noga med hur Kalle och Hobbe ges ut. Så att förlaget hade väldigt mycket regler att förhålla sig till när de skulle ge ut den här. Sidnumreringarna och innehållet skulle vara exakt detsamma som i den amerikanska originalen. De fick undantag för att göra 4 böcker med hårdperm istället för 3 böcker med hårdperm eller 4 böcker med mjukperm som det var i de amerikanska originalen. Men i övrigt så är det exakt samma sidindelning som i de amerikanska originalen. Ja, jag tror inte jag har så mycket mer att säga om det här. Så nu får böckerna åka in i bokhyllan tills vidare. Tills jag får möjlighet att läsa dem. Så ja, då är frågan, ska de stå med ryggen utåt eller med den sidan utåt? Jag vet faktiskt inte. Nej, men de får stå så här. Tills vidare i alla fall. Så får vi se om jag ändrar mig sen. Så, tack för idag.